Hallå allihopa. Nu är det dags för en vlogg. Promenad till kompassen. I vinterväder tror jag. Vet inte vilket avsnitt jag är på. Nu är det morgon, då är jag alltid lite täpp. Men jag var ju förkyld för. Så bara för några veckor sedan för mig då. Men nu är jag tillbaka så här igen. Jag har en vlogg. Det var länge sedan jag gjorde det. Vilket avsnitt jag är på. Vad är promenad till kompassen? Det vet jag inte riktigt. Eller om den förra säsongen tog slut. Så är det ju en ny säsong. Jag vet inte riktigt. Nu för mig är en fredag. När jag gör den här videon. Så att ni ser att det är snö ut. Jag känner bara för att göra en liten vlogg. Sen är jag bara 40% på mobilen. Så jag inte gör det här klippet så länge i alla fall. Men det är väldigt fint väder. Ni ser. Otroligt. Så att ja. Fin morgon i alla fall. Så är det. Ja. Och där ser ni, nya bussar, helt otroligt. Så ja, det behövde vi. Och det har inte gått så bra för den nya starten för det nya bussbolaget. Det har inte gått så bra för det. Nej, men jag hoppas de blir bättre på det. Ja, ja då tackar jag för den här kommunalvideon till kompassen. Så säger jag, gilla och kommentera och prenumerera. Sätt in för en del. Och så finns det alldeles nästa video. Ha det så bra. Hejdå.